egentligen i forechecken som går hela vägen bak. Vi gör en avvaktande utvisning och det är Linköping som ådrar sig en sådan hakning. Men de är inte det Altman som åker. Mm. Vi pratade ju om hennes backchecking tidigare och gjorde lite avkall på det där. Men hon har varit mycket framgångsrik i matchen, inte minst i det offensiva spelet. Men vi har numerärt överläge då för Luleå MSSK, Imme Nordin, Imme Tolos, Imme Savolainen, Hirikoski och Karvinen. Tolos, bra spelat. Öppnande passning till Karvinen som kan styra. Hirikoski, titta på pressen härifrån Linköping som inte på något sätt är rädda för att gå upp. Nej, de har bra press. Skottet där, då måste de ha folk på mål. Tolos kan inte skjuta utan... folk på mål, den går aldrig in så långt ifrån. Hirikoski skickligt. Karvinen. Tolos. Oops, lurigt. Och jag tror att den tar i ribban faktiskt. Suompe har inte pucken förrän nu. Nu kommer också avblåsningen. Det var en något annorlunda båge där. Ja du, tar den inte i ribban. Jo, om det var främre eller bakre delen av målburen. Mm. Nära reducering då för hemmalaget som nu har Fällman bland annat inne på isen. Det där är ingen handpassning. Domaren tänkte blåsa av i några tillfällen. Han hade pipat han i mun två gånger. Stenberg. Fällman. Ja, där är hon kolossalt stark. Får också välförtjänta applåder från publiken. Osava jagar mot Morseth. Framgångsrikt. Morseth. Mot Moa Wärmblom, men bara till Johanna Fällman till slut. Ser den där pucken sent Suompe. Men hon är så placeringssäker så hon tar pucken ändå. Jag tycker det här har utvecklat sig till en intressant match. Luleå MSSK kan vara på gång nu. Nu har nu fått lite tryck här mot LHC. Vind då med de här namnkunniga spelarna. Med Hirikoski, Nordin, Karvinen i spetsen. 47 sekunder kvar av utvisningen. Hirikoski, Karvinen får ett bra läge, väljer att spela där mot Nordin. Det var en bra chans. Hirikoski igen. Karvinen. Tolos. Ja, det är så inövat, men det är läst också Linköping i den passningen. Hirikoski. Ja, Savolainen, Karvinen. Bara sekunder kvar utav spelet i momentet 5-4. Snabb sidledsförflyttning igen ifrån Suompe. Samtidigt som LHC är fulltaligt. Morin. Viktigt ingripande där. Och Linköping kan byta. Många trötta spelare som får åka ut i båset. Krista Alanko stoppas effektivt där utav bland annat Morseth. Även Jensen stod i vägen. Hon får inte de stora rubrikerna, Nicolin Jensen, men vilket arbete hon gör. Här är hon igen. Winberg, Jensen. Winberg. Jensen. Ja, det är skickligt. Ett bra rörelsemönster där också utav Winberg som drog med sig markering. Tappar ni var framme igen. Ja, det är utan tvekan en riktig profil i den här SM-finalserien. Susanna Tappani. Pucken där nästan i ansiktet på Fällman. Skotten för övrigt i matchen 14 för hemmalaget, 15 för Linköping. Marchment. Karvinen. Altman. Hauge Hansen till Altman som har öppen gata och dribblar och dribblar. Och pucken i luftrummet där. Hauge Hansen är framme och den är också helt fri för en stund framför Sara Gran.